halsen ner mig själv flera gånger. Nej men. Hej allesammans och välkomna till den första videon från nya lägenheten. Ifall man inte räknar med vloggen igår då. Men nu är det första gången som jag sitter ner och filmar här. Alltså jag hade så svårt att bestämma mig för, ska jag sitta där? Alltså här framför bokhyllan, och vad ska jag ställa i alla liksom hål eller på alla hyllor? Eller ska jag sitta där i sängen med sänggaveln i bakgrunden? Eller ska jag vara där vid spegelväggen? Ska jag ha kaktusen där? Och alltså tänk er själv, jag har ju fått jättefint i hallen förresten, gud. Vet ni, jag måste faktiskt visa er. Låt mig presentera Roomba. Det är vår, kolla hur gullig liten socka jag har. Det här är vår nya lilla robotdammsugare. Och nu är det mycket kartonger här. Men tänk er hur fin den här hallen kommer bli. Den här spegeln ska ju såklart upp på väggen. Men tänk er vad fint, man kommer in och så står det där, avlastningsbordet där. Alltså den här vita frigolitbiten ska ju inte vara där, utan zip, upp med den. Lite blommor, lite doftljus. Här vill jag köpa en lampa och ställa, bara någon låg. Så att vi kan ha lite mysbelysning. De här går att dimra också, men jag har ingen knapp. Men alltså, åh, det blir så fint med de här grå väggarna och så svart där. Och så svart. Stäng den där dörren. Med den svarta liksom dörren, och där på det här elskåpet ska vi också få ett lock. Jag vet bara inte vart det är någonstans. Och så har vi köpt en svart hatthylla och en svart skohylla som ska dit. Men vad ska vi ha för matta? Ska den vara ljus eller ska den vara mörk? Ska jag sätta någonting här? Ska jag sätta någonting där? Oh, det finns så mycket möjligheter! Anyways, i dagens video så tänkte jag att vi ska prata lite grann om min nya bok. Som kanske inte är så ny, eller alltså den kom ut för mindre än 3 veckor sedan. Så att den är väl fortfarande ganska ny, ni vet, den heter Vem bryr sig? Jag tänkte att jag ska prata lite grann om den här videon, eller om den här boken. Men den här videon är i samarbete, vänta nu blev lite snett va? Den här videon är i samarbete med Nextory, som har en helt galen för tidig julklapp till er skulle man kunna säga. Både till dig som använt Nextory tidigare, men också till dig som aldrig har talat eller aldrig har använt Nextory. För dig som inte vet så är Nextory helt enkelt en app som man laddar hem, och sen så kan man lyssna på ljudböcker i den, eller så kan man läsa e-böcker. Jag kommer visa er hur appen fungerar snart. Givetvis finns då min bok inne på Nextory, och julklappen till dig som aldrig har testat Nextory tidigare är att du helt utan kostnad, alltså helt gratis, för 0 kronor får lyssna på hur mycket ljudböcker du vill. Du kan läsa hur mycket e-böcker, du kan läsa min bok, du kan lyssna på Joakim Lundells bok, du kan lyssna på Clara Henrys bok, du kan lyssna på alla böcker som finns där inne på Nextory. Och för dig som någon gång tidigare har testat Nextory men utav någon anledning kanske inte fastnade, du kanske känner så här: ljudböcker är inte riktigt min grej, och jag trodde att jag skulle lyssna mer men, än vad jag gjorde, så att det kändes inte värt det. Jag har inte riktigt råd just nu. Alltså vad anledningen nu än kan ha varit till varför du valde att avsluta ditt abonnemang efter 30 dagar, så får du nu möjligheten att ge Nextory en andra chans skulle man kunna säga. För du kan nu testa Nextory under en månad, 30 dagar, för 9 kronor. Alltså mindre än en 10. Du kan lyssna på hur mycket böcker du vill under hela julen, alltså ja, hela december och jullovet, nyår, allting, alltså 30 dagar för 9 spänn. Och så känner du ändå om 30 dagar att nej, fasen, jag lyssnar inte så mycket som jag trodde, men då avslutar du bara, så har du bara betalat 9 kronor. Jag tänkte i alla fall att jag ska visa er lite snabbt hur appen fungerar. Man gör så att man klickar på någon av länkarna direkt här under videon, för det finns en länk för dig som aldrig testat Nextory tidigare, och så en länk för dig som vid något tillfälle redan har testat Nextory. Så du klickar på någon av de länkarna, och då kommer det upp en sida där det finns ett litet gulligt ansikte på mig, eller mitt gulliga ansikte finns där, och sen så står det koden Therese, du klickar på att du vill registrera, och sen fyller du i dina uppgifter, och sen när du har fyllt i alla olika formulär, då laddar du ner appen till din telefon. Du bara går in på App Store och så laddar du ner Nextory, och sen väl inne i appen då går du in och söker på till exempel, vem bryr sig? Åh, kolla, där kommer det upp. Vem bryr sig? Therese Lindgren. Så klickar du på det bara, går in på boken och sen trycker du på lyssna. Och sen är det bara att lyssna. Hur många gånger sa jag lyssna? Jag har ju pratat om den här boken en hel del här på YouTube, men det vanligaste som jag får höra utav er som redan har hunnit läsa eller lyssna på boken är att den är roligare än vad ni trodde, och också mer bredare liksom än vad ni först trodde. För att jag tror att det är många som har hört mig beskriva boken under det här året som jag skriver på den, och då så har jag sagt så här: ja men i den här boken så berättar jag om varför jag blev vegan och hur det kom så att jag blev vegan. För att som jag brukar säga, alltså det är ert fel att jag är vegan, alltså jag menar inte att det är någonting dåligt, men jag brukar skoja till det och säga så. Jo, för tanken var att jag skulle bli vegan, det var ju aldrig något mål jag hade inte ens någon liksom tankar på att jag skulle bli vegetarian, för att jag aldrig
Jag har aldrig kunnat sett mig själv som att jag skulle bli vegan. Du vet, för vegan då, jag hade så konstiga fördomar mot veganer och vad en vegan är, att de är så extrema, att de är jättepåläst och väldigt, väldigt kunniga och man måste alltid vara beredd att debattera och man måste ha så bra koll och man måste tycka om äcklig mat. Ni vet, alltså jag hade så himla mycket konstiga fördomar och det är mycket sånt som jag skriver om i boken också. Så min tanke var aldrig att jag skulle bli vegan, utan för mig har det ju tagit 4-5 år. Och det är också det som jag skriver mycket om i boken, att liksom förklara att jag bara slutade äta rött kött och slutade använda päls för att jag inte tyckte att det kändes bra. Och sen var det ni som började skicka länkar såhär, visste du hur det här går till, visste du hur det här går till? Och så bara uteslöt jag en grej efter en annan och helt plötsligt idag så är jag vegan. Och det är det som jag skriver om i boken, men jag blandar också upp det med väldigt mycket personliga anekdoter och lite såhär roliga berättelser, bland annat om när jag skulle söka jobb på Djurens Rätt och fick i mig alldeles för mycket lugnande innan så jag somnade och alltså haveri. Jag tänkte att jag ska spela upp en liten del ur boken, men jag vet inte riktigt vilken del. Jag brukar alltid, när jag skriver lite små hälsningar sånt här i böckerna till folk, så brukar jag skriva ofta att sista kapitlet är bäst, för att jag tycker verkligen att de sista sidorna sammanfattar den här boken så himla bra. Eller den sammanfattar kanske inte boken, men den ger mycket svar på tal. Men jag tänker att det är kanske lite tråkigt att spela upp ett helt sista kapitlet. Det blir lite spoiler. Kaxig uppkäftig som jag var, beslutade jag mig för att stryka min idé om att argumentera mot fribeloppet och istället skriva ett tal för användandet av päls. Yes. Det här var typ det som började min resa mot att bli vegan. Eller nej, det var det kanske inte riktigt. Men det här var anledningen till varför jag slutade använda päls. Jag satt, men gud, ni kan ju bara lyssna istället. Ja, men det som redan har varit, för nu kommer vi mitt i här. Jag satt i gymnasiet, hade päls kring min luva på min vinterjacka och så går det upp en tjej som jag kallar för en trädkramande lantis, för hon gick i min klass och hon var en trädkramande lantis för mig, för att jag var så kaxig, jag var så dum, jag var så tönt. Jag var en riktig tönt på gymnasiet, okej? Och då i alla fall så går hon upp där in i klassrummet inför klassen och börjar berätta att idag så ska jag, för vi skulle hålla argumenterande tal, idag så ska jag argumentera mot användandet av päls. Och så stirrar hon på mig. Och jag tänkte, bitch! Nej, det tänkte jag inte, utan jag tänkte mer såhär, shit. Okej. Och så står hon där framme och berättar om hur att det är mord att använda päls och hur mycket djuren lider. Och då så får jag för mig i alla fall, nu nästa vecka när jag ska hålla mitt tal, då ska jag hålla ett tal för användandet av päls. För nu så ska jag få alla här inne att inse att hon har fel och jag har rätt. Oh my god, I was a douche. Jag visste att jag skulle krossa trädkramarnas argument. Alltså ni hör! Väl hemma samma kväll listade jag mina argument och påbörjade min research inför talet. Första steget var att bestämma vilka tre argument som var starkast och som därför skulle utgöra kärnan i talet. Första argumentet på listan löd: pälsen är rester från slakt. Man ska ta tillvara på hela djuret. Det dröjde inte mer än en sökning på Google innan jag kände mig riktigt korkad. Vad hade jag föreställt mig egentligen? Att pälsen runt min huva kom från en gris eller ko, eller? Pälsen jag bar på mina kläder och accessoarer kom ju från mink, mårdhund, iller, sumpbäver, tvättbjörn, prärievarg eller räv. Och mig vetligen har aldrig jag, eller någon annan jag känner, ätit något av de djuren. Hela boken är verkligen inte så här faktamässig, utan det är ganska mycket, ja men som ni hörde, att jag berättar liksom om det här argumenterande talet och hur jag såg ner på folk. Hemsk person, gud, det här var ju verkligen inte ett bra stycke att läsa upp nu. Som sagt, klicka på någon av länkarna här under, värm en kopp te, sätt dig i sängen, sätt på mysiga kläder, tänd lite ljus och lyssna på min eller någon annans bok inne på Next Story. Ni kommer inte ångra er. Jag brukar säga så här, det är sällan man ångrar att man lyssnat på en bok. Tack så mycket för att ni kollade idag. Vi ses imorgon igen. Puss!